18 minuter, säsong 4. Vi börjar hemma i Jupiter hos Sveriges just nu bästa golfare. Och där. 18 minuter sponsras av Golf Store, Echo Golf, Mixi.se. Nummer 1 bland alla golfsvenskar. Plats 16 bland alla i världen. På hemmaplan mellan stortävlingar. Om drivkraften som snart 44-årig veteran. Jag vet ju av erfarenhet mycket mer nu än förut. Om känslorna där uppe på toppen. Jag skulle ta väldigt många spelares spel istället för mitt spel. Men jag kan utveckla mitt spel som kanske blir bättre än de här spelarna. Och om vad han verkligen strävar efter. Jag skulle ju väldigt gärna vilja vara bäst i min sport. Det är min stora dröm. Där ute är golfbanan, nära till golfen, kusinträff. Bra Iris. VTV och 18 minuter tar dig hem till poolkanten hos Alex Norén. Är du på ett bra ställe? Ja, men ganska bra. Ganska bra. Mycket som händer. Barnen växer, man försöker hålla igång spelet. Försöker hänga med alla unga som kommer upp på touren. Så man får ligga i. Det känner jag verkligen. Det är 44 i år. Vi pratade rejält när du skulle fylla, eller hade fyllt, 34. Det är precis 10 år. Ja, det är 2016. Ja. Då kom du tillbaka från skada, spelade väldigt bra. Nu har du kommit tillbaka från skada, spelar väldigt bra. Vad är det för mönster? Ja, men jag tror kanske mönstret är... jag som person behöver nog kanske någonting annat på sidan som jag bryr mig väldigt mycket om. För att sen när jag kommer till banan vara fullt fokuserad på golfen då och inte fullt fokuserad på golfen i 24 timmar om dygnet. Så jag tror det kan hjälpa. Så när jag får den här tiden från banan så kan jag hänger med barnen, hänger med massa personer och får kanske mer relationer. Ser att det finns ett liv utanför de här sista hålen, sista 9 på söndagen som man jag älskar det, men det kan sluka upp en. Ja, det är 10 år sedan Alex senast rusade upp på rankinglistan efter skada. Vann tävling efter tävling på Europatouren och Iris var nyfödd. 10 år senare är det fortfarande just balansen mellan golfen och livet som gör resultaten. Det viktigaste när man har lov det är att vi bara spelar golf hela dagarna, okej? Ni vet att ni bara vill spela golf med mig, visst? Nej. Vad vill ni göra då? Har du samma driv, och vilket är det i så fall, som när du var 24, 34, nu när du är 44? Jag har ju samma driv skulle jag säga. Nästan nästan så här kan rikta drivet lite mer eftersom jag vet vad som som likadant som fysiken kanske man får dalar när man blir äldre, så ökar erfarenheten såklart. När man var 24 då kanske jag trodde att jag kunde slå längst i världen, men nu vet jag vad mina begränsningar är. Jag vet vad mina styrkor är. Jag vet ungefär hur mycket tid jag behöver lägga på puttning för att vara i den klass jag vill. Och kanske mer på det här eller mer på det här. Så jag vet ju av erfarenhet mycket mer nu än förut. Det där långa samtalet 2016, det handlade mycket om tvivel och oro. 2026, betydligt mer lugn och trygghet. Och att här, för första gången, formulera den verkliga drömmen. Jag skulle ju väldigt gärna vilja vara bäst i min sport. Det skulle jag otroligt gärna vilja vara. Du siktar och blir världsetta? Nej, men det skulle jag det är min stora dröm, har jag förstått. Men sen att kunna göra det är ju otroligt svårt. Men och känner du ändå att det är dit
du försöker ta dig ändå? Ja, men jag, så här, utan att tänka på det så är det dit jag försöker ta mig. Ja. Och sen skulle jag ju liksom... Jag är trygg med att säga att jag skulle vilja det. Men jag fattar ju också vad som krävs. Men fattar du att det är svårt? Eller är det till och med omöjligt? Eller kanske till och med möjligt? Jag tror att det är Jag tror att det är möjligt, men jag tror att det är liksom... Jag vet inte om jag kan. Jag vet inte det. Det kan jag säga. Men de rundorna när jag har spelat bra, då tänker jag så här... Jag skulle kunna göra det här oftare. Jag har inte McIlroy-spel. Jag har inte den spel. Jag har inte, typ när jag spelar med Scheffler så känner jag mig underlägsen. Jag känner mig underlägsen. Ja, men jag känner mig underlägsen Rory. Jag känner mig underlägsen massa spelare. Jag skulle ta liksom väldigt många spelares spel istället för mitt spel. Men jag kan utveckla mitt spel som kanske blir bättre än de här spelarna. Jag tror att det är omöjligt för mig att ha 10 år som McIlroy. Nästa 10 år så skulle jag betta på honom framför mig. Men jag skulle kunna kanske få ihop ett halvår eller ett år av väldigt bra spel. Är du lugnare och tryggare? Du tog bort drillen till exempel. Ja. Är det ett tecken på att du är lugnare och tryggare? Ja, och sen är det väl ett tecken på att jag så här... För en gång... Jag kan inte hålla på så där hela tiden. Nej, och jag skäms ju för att jag behöver göra en drill. Gör du? Nej, men jag så här... Du ser inte Rory McIlroy stå och göra en drill och så skickar han iväg den 340 rakt ner för fairway. Så ser du mig göra drillen och i bästa fall slår jag 300 yards. Så liksom, och det är det jag menar med att liksom, jag vill ju kunna slå som honom utan att behöva göra en drill. Men för att göra det så måste jag liksom göra... Man kan inte bara sluta med den kanske och så slår man lite halvpissigt sådär. Så jag började mer kanske jobba liksom väldigt mycket mer strukturerat på ranchen. Stå hemma så här på baksidan. Jag grejer framme här. Och så har jag lärt mig göra lite kortare pass med väldigt många pass per dag på samma övning till exempel. Eftersom jag gör det kanske 3 20 minuters pass om dagen eller 3 30 minuters pass på ranchen istället för ett längre pass, så kanske det liksom tar över drillen så att jag liksom, men nu känns det som i morse eller nu känns det som, så gör man lite innan man går liksom hem på eftermiddagen och så sitter det i på ett annat sätt. Erfarenhet. Ja, erfarenhet och liksom det är utveckling. Väl utveckling. Så mindre blåsor. Ganska... Nej, de ser fortfarande för jäkligt. Det viktigaste i livet är ju barn och sport. Så vi fokar på det. Vi har barn här. Sen har vi då stationer här. Sen här då. Här kör vi puttning. Och sen här är det softball. Så vi kör lite allt möjligt. Alex Norén, 44 år i sommar och meriterad som få. 12 segrar i Europa, vinnare i Ryder Cup, med mera, med mera. Men för Sveriges etta och världens nummer 16 är en seger viktigare än någon annan. Den mot de bästa här på hemmaplan. Och det är det som jag saknar liksom, resultatmässigt. Och kanske också att jag har svårt att njuta nog av BMW-vinsten på Europatouren. Eller när jag vet att jag har gjort det förut, så jag vet att jag kan klara av det igen. Men när jag inte gör det här borta i USA så är det jobbigt. Liksom. 2026, då kommer en PGA-tourseger. Så är det. Då sitter den. Gärna. Den ska in. Den ska in. Tack. Tack.